Du? Ja? Jag glömde skapsen på teatern. Och? Jag får nog gå dit och hämta den. Du kan inte tappa upp ett barn så länge och göra det lite mysigt. Jag kommer snart. Okej. Men lille Thomas, vad du ser bekymrad ut. Så. Ja. Han var ju för helvete död redan när jag kom dit. Har du tycker inte att det är konstigt? Nej. Du vet ingenting om det. Men varför bekymrar du dig? Nu finns det ju ingenting som hindrar oss. Ingenting som hindrar dig. Och ta mig till alla de här platserna. Ljug aldrig för mig.